Jag känner mig väldigt stressad för jag är rädd att jag ska göra fel. Och går något fel så känner jag att, till exempel om det är i matte, så känner jag att jag kommer sjunka ner ganska långt och det vill jag inte. Man kan ju inte plugga till det precis, så det är ganska lugnt, fast det är fortfarande stressigt eftersom det väger ju ganska mycket liksom, när de tar mitt betyg. För mig är det att stressen är först, sen är det även nervositeten. Om jag är jättenervös så får jag en blackout och glömmer bort allt. Jag skulle nog säga för att jag är mer nervös att jag ska säga något fel. Eller att jag liksom inte kommer ihåg, för att det är oftast att jag vet vad jag ska säga. Men sen när jag väl sitter där så blir det så här, oj, vad skulle jag säga nu igen liksom? Och då känns det inte bra alls. Det är även väldigt individuellt när det kommer till approachen till nationella provet. Vissa kanske är stressade, andra inte. Men sen så finns det även de som kanske inte bryr sig så jättemycket och lägger vikt på nationella. Ett av de tips jag skulle vilja ge är att bara tro på dig själv. Tro gott om dig själv. Tro att du faktiskt är kapabel till att göra bra ifrån dig. Men även försöka visualisera provet och provdagen och hur det kommer gå. För det är ändå en nyckelkomponent. När du är där hemma, försök tänka hur kommer det vara att sitta där när du får en svår fråga. Hur ska du göra? Hur ska du angripa det problemet? För det är ofta att man får någon typ av blackout. Tankarna kanske går åt ett annat håll. Och då är det väldigt skönt om man redan visualiserat den situationen i förväg och vet hur man ska hantera det. Förutom att visualisera provet kan du ta hjälp av några provstrategier om du skulle drabbas av ett hjärnsläpp. Börja med att ta några djupa andetag. Försök att få ner din stressnivå. Tänk på att det här provet inte är i hela världen. När du fått ner din stressnivå kan det vara lättare att tänka klart. Om du stirrar på frågan och känner att du inte kan få fram svaret, fast du vet att du egentligen kan det här, be om ett kladdpapper och skriv ner allt du kan om just det ämnet. Om du ändå inte kommer på svaret, lämna den frågan för nu och gå vidare. Kanske kommer du på svaret om en stund. Var noga med att läsa instruktionerna ordentligt så att du inte missar någon del av uppgiften. Markera allt som förväntas av dig. Då blir det lättare att se att du svarat på allt. Ja, mina topp 3 strategier är plugga, äta och sova bra innan ett nationellt prov. Min lärare säger bara att jag ska ta det liksom lugnt, liksom. Jag ska bara vila. Typ liksom ladda mig liksom, så jag kan göra det bästa på provet. Som att typ sova så jag får energi, äta bra, träna lite grann. Ja, jag känner bara att man ska ta igenom det lugnt. Liksom tänka vad man säger och liksom så att inget blir fel. För då har man ju liksom, bara för att stressa igenom det är inte bra. Sen vet jag även att det finns svårigheter med läsförståelsen. Och det är inte bara att uppfatta det som står, utan att ens börja läsa och orka med den massa text som finns skrivet. Det blir bara för mycket, det ser för kladdigt ut. Och ett tips då är att försök att ändra på ditt tankesätt. Tänk inte vad mycket text, utan mer vad roligt, nu ska jag läsa det här. Undra vad som står här, vad kommer jag lära mig av det här? Och då när vi ändrar tankesättet och ställningen, då kommer hjärnan också agera och bete sig på ett annat sätt. Och förhoppningsvis så kommer det hjälpa och underlätta. Det är svårt att plugga till de nationella proven. Men ett bra sätt för att ladda upp för de språkliga delarna är att lyssna på poddar och läsa böcker på språket. Så att du övar upp vanan med att lyssna och ta in information. Tänk på att proven är rätt långa, så förbered dig på det. Kolla med din lärare om det är okej att ta med något att äta eller dricka. Och kanske viktigast av allt, tro på dig själv och försök att ta det lugnt.